Den här serien, Sensationer med mera från 1992, den gjordes i 5 avsnitt. Och vi ska se lite grann av avsnitt nummer 2. Och nu handlar det om Greta Garbo, den gudomliga. Gert Engström var bildchef på Expressen när Greta Garbo kom till Sverige sommaren 1946. Vad gör du som bildchef? Jag tar naturligtvis reda på möjligheten att få bilder på Garbo, för då, det var ju en sån här period när hon var oerhört skygg, det här. Och jag fick ju rätt snabbt kontakt med tipsaren, och det var Sten Hellberg på Bellmansro, som ringde och talade om att nu kommer Garbo hit och äter tillsammans med Max Gumpel och en person till. Och då sa jag till Sten att då måste du hjälpa oss, sa jag. Vi ska ha ett bord bredvid dem. Och det lovade han att vi skulle få. Och, sa jag, du placerar alltså Garbo ensam på ena långsidan av bordet och de två herrarna mitt emot henne, sa jag. Det går väl att göra, för de vill nog sitta och titta på henne båda två. Ja, det går bra, sa han. Och så sen så sätter du Lennart Hovi och mig vid det andra bordet. Och jag kommer att sitta med ryggen åt Garbo, så jag. Och Lennart Hovi kommer att sitta med en kamera riktad mot Garbo. Men vi kommer att dölja den med en tidning, så jag. Och när vi tycker att Garbo ska plåtas, då får jag ett litet tecken med handen, fingret, ifrån Lennart Hovi. Då lyfter jag lite på tidningen så att kameralinsen ser Garbo, så jag. Märkte inte Garbo någonting? Nej, hon var så upptagen av de där två herrarna. Och de pratade, alla tre, så pass högt och tydligt. Och Garbo skrattade så ofta. Så att vi fick chansen att lyfta på tidningen. Vi lyfte aldrig tidningen upp över bordshöjden mer än en decimeter. För kameran låg ju på bordet. Och när Lennart ville ta bilden, det var ju då som jag gled undan lite grann och fick fritt fram för Lennart med kameralinsen. Och så gled jag tillbaks bara när jag hörde att det hade knäppt. Och det där gjorde vi precis hur enkelt som helst, och ingen märkte någonting. Den här bilden är tagen av Greta Garbo. Vi ser Sven Broman tillsammans med sin fru Siv nära Klosters i Schweiz, där de inledde en bekantskap med Garbo. Hade du någon tanke hur du skulle närma dig Greta Garbo? Nej, jag hade ingen tanke på det. Vi tog in på det hotell där hon bodde, det visste vi vad det var, Hotell Pardenn. Och sen vill vi titta på henne. Konstigare var det inte. Det var en vanlig nyfiken svensk. Och? Sen slumpade det sig så att hon kom år efter år med ett amerikanskt jämnårigt par från New York. Och satt tillsammans med dem. Rörde sig tillsammans med dem. Nu var det bara så att den mannen i det paret, han blev sjuk. Och frun blev upptagen. Så att Garbo lämnades ensam. Så det blev faktiskt vår chans. Hon ville ha sällskap. Och framförallt hade jag hyrt en bil. Så att vi
tog ut henne, kunde erbjuda henne att åka runt med henne i alpvärlden. Den allra första kontakten, hur gick det till då? Allra först, jag gick fram till hennes bord när hon satt ensam åt och frågade, hälsade, och så frågade jag om jag skulle hälsa hem till Sverige. Åh, är ni svensk, sa hon. Så började. Så småningom något år senare så blev ni hembjudna till Garbo i New York. Berätta. Ja, vi var på besök i New York och jag hade låtit meddela att vi skulle till New York. Och då ringde Garbo till vårt hotell när vi hade anlänt och bjöd hem oss faktiskt. Hon sa under 2 dagar på telefon innan vi kom dit att det är ingen som kommer hit. Jag hade en liten vag känsla av att det var ett tack för att vi hade skjutsat henne runt i Alperna. Men jag skojar lite grann. Så jag var ju oerhört nervös och spänd inför det här besöket. Och hade 15 gula rosor med mig och vi kom i taxi på minuten. Och vi var också väntade för att hennes doorman tog emot oss. Jag trodde att han skulle köra ut oss när vi sa att vi skulle till Greta Garbo. Men hon hade sin hemhjälp i dörren och vi kom in och vi hade mycket trevligt hos Garbo. Och här har ingen varit så flera gånger. Kan du berätta lite hur det såg ut hemma hos Garbo? Ja, vi satt i huvudsak i hennes stora salong. Där hon hade praktiskt taget alla väggar fyllda med konst. Plus bokhyllor med klassisk litteratur. Jag var och tittade på böckerna och sa, de där har jag inte läst. Det var fina böcker från England och så vidare. Och konsten hade hon lite grann berättat om tidigare för oss. Bland annat lite lurigt så frågade hon en gång. Har herr Broman läst Truman Capote? Jo, jag förstod precis vad hon åsyftade. Truman Capote skrev i en essä att Garbo inte hade bättre förståelse för konst utan hade vänt en Picasso upp och ner. Jag har aldrig haft någon Picasso, sa hon. Och Capote har aldrig varit i min våning. Jag fick hennes telefonnummer för att i något sammanhang meddela henne någonting från Sverige. Och jag vet inte hur många gånger hon sa hur ovanligt det var att någon fick hennes telefonnummer. Garbo levde dock ganska mycket i telefon, kom jag underfund om. Hon träffade personligen inte så många människor, men varje dag hade hon telefonkontakt med några få väninnor i Amerika till exempel. Och jag var då en länk till henne i Sverige. Ja, god dag. Det är från Sverige. Herr Broman. Ja, jag hoppas att det står. Jag ville bara ringa mycket kort och säga att jag blev så överraskad i morse när jag knäppte på radion. Nej, på radion så sa de att kungen hade sagt på en pressmottagning i New York att han och drottningen hade träffat er. Verkligen? Ja. Det var så kort och så oväntat, för att de har varit efter mig hela tiden. De har varit, jag hörde det i höstas, men jag har inte hört någonting sen. Nej, för jag fick ett telegram ifrån slottet. Ja. Och de frågade om jag inte kunde ge dem något svar. Ja. Om jag ville delta i någonting. Ja. Och då bad jag min nis att ringa till den där mannen på slottet. Ja. Och säga att jag kan inte åka med någonting. Nej. Och då trodde jag det var färdigt. Ja. Men det är den här frun som ordnar allting för de här. Jaha. Och henne känner jag ju lite, men inte mycket. Nej. Och hon höll i. Jaha. Det gick inte att komma ifrån henne. Nej. Och då när hon skrev ett brev som hon skickade med handen
måste jag få säga. Ja. Hon har inte mitt telefonnummer, så hon skickade ett brev med chauffören antagligen. Ja. Och sa att de skulle bli så glada. Ja. Och då tänkte jag, herregud, jag måste väl ta på mig ett par skor och gå. Ja. Och det gjorde jag det. Ja, jag tror att ni gjorde dem överlyckliga, därför att det här var det bästa som de hade kunnat. Nej, men det förstår jag inte. Det var ja. De såg inte alls överlyckliga ut. Jaså. Drottningen är väl rar, va? Och hon är så vacker. Ja, visst är hon det. Hon är hemskt vacker. Ja. Jag kunde inte tro att hon var så vacker. Och intelligent. Ja, det är hon säkert. Och kungen är väl, han är lite blyg, kungen, tror jag. Nej, han var inte blyg, han var mycket rar. Jaså. Den var så kort det hela, därför att jag var så nervös när jag hade sagt att jag skulle komma. När jag såg i tidningen deras schedule. Ja. De var fruktansvärt tajt. Då tänkte jag, då kanske de ångrar sig att de skulle få in mig också. Ja. För jag försökte få tag i den där damen och säga, är det så att det är för svårt så ska vi inte göra det. Men jag fick inte tag i henne. Nej. Så det var på morgonen då? Eller förmiddagen? Ja, på morgonen. Ja, morgon. Ja. Och sen gick de ner till någon sjö och var där hela dagen efter. Jaså? Ja, de vet inte någon tillställning de har. Jaha. Så det kan ju inte vara så lätt för dem. Nej, de ska ju fara runt i flera olika städer. Ja, det är jobbigt det. Men de är ju unga, men de, för dem liksom, för oss alla så är ju ni, det var ju ett möte mellan två drottningar som jag sa till min fru. Jaha. Men hon är det riktigt, hon är det veritabla. Ja. Ja. Hon är riktig drottning, han är inte någon riktig drottning. Tänk, jag träffat hans far och hans farfar. Har ni träffat hans far också? Ja, ja. Han som omkom i en flygolycka. Ja. Jag kände honom inte. Nej. Det var ju en stilig man, prins Gustav Adolf. Riktigt. Ja. Förfärligt. Men jag känner honom inte. Jag bara träffade. Så nu är det den tredje generationen och gör det att jag känner mig förfärligt. Gammal gosse. Nej. Nu återstår bara deras barn. Ja, de är ju väldigt rara. Ja, det är de. Och så tog jag inte av mig svarta glasögonen heller. Efteråt jag tänkte på det. De vet inte hur jag ser ut om inte jag tar av mig glasögonen. De vill inte känna igen mig. Jo. Så vad hade ni för vackert på er idag då? Ingenting. Jaså? Jag går ju aldrig ut någonstans, jag har inga kläder. Men det gick ändå. Ja. Ja, Greta Garbo är en av de naturligaste människor jag överhuvudtaget har träffat. Det fanns inte tillstymmelse till tillgjordhet hos henne. Hon var helt rätt fram. Och detta var kombinerat med en drastisk humor som hon ofta tog fram. Även när hon var bedrövad, ja sjuk, så kunde hon plötsligt berätta en dråplig historia eller sådär. Jag tänker på alla halvkändisar man har mött i sina dagar som inte drar ett naturligt andedrag. Och så möter man Greta Garbo som är så självklar. Carl Adam Nykopp, Gert Engström och Sven Broman, tre mediegiganter. Alla har de gått ur tiden. Och med detta säger vi tack för den här omgången av Minnenas Television och tack för kväll.